Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur de så kallade experterna i poddens 400-programsjubileum undviker att nämna allt det som de egentligen redan vet. Att man med denna bakgrund förstår de avslöjande bakomliggande motiven för att undvika sanningen och istället lyfta fram det som är irrelevant. Vi lyfte även fram hur Gunnar avsiktligt citerar fel i viktiga avgörande uppgifter och hur han förminskar värdet av dessa uppgifter. Det är precis dessa små, viktiga detaljer i samband med att man lyssnar på innehållet som gör att man mycket lätt kan gå vidare och kontrollera viktiga uppgifter. Det är därför som de hjälper till att utreda och ger bekräftelse på vad man redan kommit fram till som blir så uppenbar i dessa avsnitt med kärngänget. I detta avsnitt kommer vi fortsätta att fördjupa oss i frågeställningarna som lyfts fram i avsnitten genom att även lyfta in uppgifter från andra frågeställare och mörkläggare. Det är nämligen även här skendebatterna och de tydliga sidorna i denna blir så uppenbar. Vi börjar med att återge poetens fråga till podden. I ett avsnitt i podden läser den obehagliga programledaren upp en fråga från poeten som han inte tycker diskuteras tillräckligt bland palmintresserade, gissar att det ska vara palmemordsintresserade. Poeten menar att händelsen vid mordplatsen, vart Palme föll, mördarens utsträckta arm, revolvern och dess längd, samt avståndet mellan pipan och Palmes ryggtavla, så skulle alltså inte mördaren ha kunnat sett in på Tunnelgatan innan han avlossade skotten. På riktigt, vad är det för fråga? Poeten spekulerar i att mördaren då inte skulle säkrat en fri flyktväg. Poeten undrar vad detta beteende säger om mördaren. Man skulle kunna tänka sig att någon i panelen ska svara på det. Men poeten har visst redan flera kommentarer till sin egen fråga, så den obehagliga programledaren läser även upp dessa. Poeten menar att vittnet Anders B. skulle ha hävdat att mördaren skulle ha väntat in hörnet och korsningen innan skotten. Poeten spekulerar vidare i att mördaren tog en otrolig risk och borde ha väntat ett par meter till. Sedan fortsätter de helt sagolika argumenten som till slut ska utmynna i att han själv ska få komma till podden för att få vara med i den helt sjuka diskussionen om vad han egentligen ens ställer en fråga om. Är det inte bara en mörkläggande mystisk poet som ingen vanligtvis lyssnar på i sin pretentiösa smörja? Spännande. Poeten har alltså en mycket specifik fråga som handlar om varför inte gärningsmannen skulle ha koll på flyktvägen in på Tunnelgatan. Det är till och med så att poeten har med egna kommentarer som läses upp, som ska förklara att eftersom gärningsmannen följde efter paret Palme, så skulle han då inte veta om flyktvägen var fri. På riktigt är det här så dumt som det kan bli. Det är nämligen en total icke-fråga,
om man bara litar på vittnet Inge Morelius uppgift om att gärningsmannen stod vid avfasningen i flera minuter innan skotten. Varför poeten undrar varför gärningsmannen inte väntade längre är även det en icke-fråga, eftersom gärningsmannen klev upp bakom paret och iskallt genomförde avrättningen, precis som Morelius har beskrivit det under alla år han uttalat sig om händelsen, som han satt på första parkett och vittnade om. Det är alltså bara i poetens mystiska och syntetiska syntes som detta blir en fråga, med avsikt att hamra in att Engström är gärningsmannen, såklart utan att säga det rakt ut. Är det här något som ens ifrågasätts av podden? Nej, nu ska till och med poeten få komma och utveckla sina icke-resonemang i podden, enligt programledaren. Förstår ni hur avslöjande frågan och poddens lismande agerande mot poeten avslöjar hur det ska skapas intressanta frågeställningar som överhuvudtaget inte ens är relevanta för Palmemordet? Men vi kan även återge svaren. Vi börjar med Gunnar. I nästa sekvens kliver Gunnar in och försöker släta över den sjuka frågan genom att bekräfta att han inte kunde veta hur flyktvägen kunde vara fri. Att han inte kan ha sett vittnet Jeppsson bakom barackerna. Gunnar fortsätter att spekulera i om andra människor hade koll på flyktvägen, på olika ställen. Men fortsätter att spekulera och lyfter även fram att mördaren hade med sig vapnet, eftersom han inte hade slängt ifrån sig det, och därför hade något att skydda sig med. Gunnar landar i att det då var en rätt så säker flyktväg, eftersom han annars hade kunnat hota personer. Gunnar fortsätter att spekulera i att man inte vet, men om han hade hjälp när han kom upp på åsen. Vilket som vanligt ska hamras in som en sanning, trots att det var Engström som sprang upp för trapporna och inte gärningsmannen. Vidare faller alla frågeställningar tillbaka på om mordet var planlagt eller inte. Gunnar bekräftar till slut det helt uppenbara i alla fall, att mördaren agerade beslutsamt och tvekade inte vilken väg han skulle ta. Inte så konstigt om man är en yrkesmördare som varit delaktig i Silas Scout. Allt detta gissande, troende, tyckande, antaganden och spekulationer vad en mördare egentligen tänkte är precis det som erbjuds i de frågor som absolut inte är relevanta för mordet och egentligen ingenting att diskutera. Dessa svammelsvar är mönster av när tiden bara ska förbrukas. Självklart lyfts det in saker som att vapnet bars med, men sedan kommer det viktiga i dessa resonemang, och det handlar om att bekräfta den officiella fiktiva sanningen. Det är väldigt tydligt att det är den så kallade sanningen som fortfarande ska hamras in, speciellt när det handlar om att gärningsmannen sprang upp på åsen och om han hade hjälp där. Trots att det numera är känt att det var det förväxlade och flyende vittnet Engström som blivit identifierad av viktiga vittnen längs denna väg. Kom ihåg, det är en iskall yrkesmördare vi snackar om. Han tänker och resonerar inte. Han agerar. Ska vi även återge vad en programledare tycker, tror, gissar eller spekulerar kring? I nästa sekvens är det den bekräftelsesökande programledaren som märkligt nog hävdar att det är av akademiskt scenario att han skulle bli stoppad innan han skulle komma upp för trappan. Mördaren skulle alltså redan tagit en stor risk och sedan en stor risk upp för trappan, och ingen i gränden skulle ha kunnat stoppa honom. Programledaren menar vidare på något kryptiskt sätt att det skulle höra till ovanligheterna att någon skulle kasta sig över en revolverman. Att gärningsmannen väljer då trappan, som ännu en gång ska hamras in, gör han då för att han inte kan bli förföljd av en bil. Ingenting om att en gärningsman aldrig borde ha valt trapporna överhuvudtaget. Det spekuleras även om det skulle vara poliser eller livvakter han är rädd för. Nu ska nästa svammel ta vid, och även denna gång ska en av de officiella sanningarna lyftas fram. Den om att gärningsmannen skulle ha valt trappan för att inte bli förföljd av en bil. Bara det här argumentet är så idiotiskt och uppenbart efterkonstruerat. Skulle någon från mordplatsen som sett vad som hänt följa efter med en bil mellan baracken och Skandiahuset? På riktigt?
Det självklara är såklart att han rundar det allra första hörnet och försvinner ur åsyn från mordplatsen. På Luntmakargatan finns det ju ingen som har sett vad som hänt vid mordplatsen. Han kan enkelt börja promenera och bara smälta in i omgivningen utan att väcka någon som helst uppmärksamhet. Skulle också en yrkesmördare från södra Afrika bry sig om att Jeppsson skulle följa honom längs den gatan? Vad säger egentligen en person med kunskap om vilken väg en mördare skulle ta? Du menar att det inte var gärningsmannen som sprang upp för trappan här, utan han sprang någonstans. Vad menar du att han sprang? Jag tror att han tog vänster in på Luntmakargatan. In där alltså? Ja. Jag tror att det är den mest sannolika flyktvägen för en gärningsman att bli upphämtad längre in på Luntmakargatan helt enkelt. Men vem var det då som sprang upp för trapporna om inte det var gärningsmannen? Mycket talar ju för att det är Scania-mannen som faktiskt sprang upp för trappan och som var den personen som Jeppsson såg i trappan. Han hörde ju en person bakom barackerna och han såg en person i trapporna. Han har aldrig sagt att han sett gärningsmannen. Däremot så tror jag att det mycket väl kan vara SEL Stig Engström som han såg i trappan. Och det bygger på att barackerna skymde ju vittnet Jeppssons sikt, så att egentligen det enda Jeppsson såg det var ju baksryggen på en person som springer upp för trapporna. Han stod ju gömd bakom barackerna, hör skotten, ser Palme falla in i synfältet. Han hör fotsteg bakom barackerna. Stig Engström blir helt enkelt, han har ju kommit en bit in på Tunnelgatan här och blir det. Stig Engström promenera in på Tunnelgatan innan han har en aning om vad som kommer hända ute snart. Exakt. Sen när han kommit halvvägs in på Tunnelgatan här så hör han ju smällarna. Blir livrädd och får panik och kutar upp för trappan helt enkelt. Gärningsmannen har han ju i hasen efter sig. Det är inte så gott att man blir rädd för en man med pistol. Liksom. SC springer ju upp för trapporna. Gärningsmannen tar vänster. Jeppsson står ju gömd bakom baracken och så han ser ju aldrig mannen som springer till vänster. Ja, precis. När mannen som är i trapporna försvinner ut ur synfältet för Jeppsson tar just ett kliv ut i gatan för att kika och se vart han tar vägen. Och har ingen aning om att det springer en man inne på Luntmakargatan. Som tur är finns det fler som förstår att Engström bara är ett förväxlat och flyende vittne och att gärningsmannen mycket troligare har tagit vänster, även om argumenten kan skilja sig åt. Som att gärningsmannen skulle ha sprungit upp på åsen för att undvika att bilar följer efter är bara det som ska hamras in från deltagarna i podden. Förstår ni hur farlig podden är att lyssna på om man inte har koll på detta? Det är alltså den officiella sanningen som ännu en gång ska hamras in i en diskussion och frågeställning som inte alls ens har med mordet att göra. Förstår ni upplägget kring frågornas utformning i poddens jubileum? Vad säger då MOP-spanaren om allt detta? I nästa sekvens är det den mästrande MOP-spanaren som tycker det är jättesvårt att veta hur gärningsmannen resonerade här. Nähä! MOP-spanaren fortsätter resonera genom att plocka bort scenariot med en väntande gärningsman och väljer då inhamringen av en efterföljande eller kanske samtalande gärningsman. Då skulle alltså gärningsmannen ha laddat för att få ett tillfälle att skjuta. Om det sedan sker i hörnet eller skulle hänt 2 till 3 meter till kan handla om att han var stressad, spekuleras det i. Vilket skulle ha med personen att göra. Men visst har han en risk, en massa risker, eftersom det sker framför flertalet mordplatsvittnen. Vidare är det klart att man inte vet vad som finns runt nästa hörn, vilket aldrig går att planera. Även barackerna lyfts fram, som gärningsmannen kanske inte ens visste fanns där. Märk väl, det om man ska sälja in, eller hamra in, en efterföljande gärningsman. MOP-spanaren menar att några meter till hade inte gjort någon skillnad i säkerhet i flyktvägen. MOP-spanaren landar i att han inte kan hålla med poetens sjuka frågeställning. Så ännu en gång har det ödslats en massa tid på att diskutera icke-frågor. Men det kommer väl att fördjupas i ett avsnitt framöver ännu mer.
Vidare kliver den bekräftelsesökande programledaren in och börjar märkligt nog snacka om tunneln inne på Tunnelgatan, som varit stängd sedan länge. Har gärningsmannen lokalkännedom, så vet han att det inte är mycket folk inne på Tunnelgatan, av den anledningen. Men, om någon redan vet vad han håller på med, så hade de ju stoppat honom tidigare. MOP-spanaren fortsätter svamla om ödet, och det ska hamras in ännu en gång att det var folktomt, för att tunneln var stängd. Ingen ville alltså ta trapporna, ingen Engström stod några meter in på Tunnelgatan och kollade klockan i dekorimaljuset. Och till slut kliver även Gunnar in och påminner svamlarna om att restaurang Bohemia fanns inne på Tunnelgatan och var öppen. Men att om någon kom ut därifrån skulle de inte ha vetat om vad som hänt. Så pinsamma resonemang på en så ointressant frågeställning. Hör ni inte vilket svammel-VM det handlar om? Som självutnämnd expert bör man ha omdömet att avstå att uttala sig om saker som man absolut inte har koll på, vilket hade varit det mest naturliga i detta läge. Därför är svamlet det som belägger hur krampaktigt de försöker att gissa sig till allt möjligt irrelevant. Man kan till och med höra på MOP-spanaren hur obekväm han blir i att försöka hänga på poetens resonemang, på hans sida. Vilket är så långt från konkreta vittnesuppgifter man kan komma. Det är alltså bara svammel och gissningar i flera minuter. Det enda som har lyfts fram är att gärningsmannen skulle ha följt från Grand och sprungit upp för trapporna till låsen. Helt enligt den officiella påhittade versionen som Thomas Pettersson ägnade 12 år till att verka fram. Så varför är inte poeten själv där och ställer frågan? Han var ju väldigt snabb med en reaktionsvideo, som om han redan var förberedd på att frågan skulle komma att debatteras. Avslöjande! Sedan kommer i nästa avsnitt, en fråga om att vittnet Anders B. skulle varit vittnet Inge Morelius dekorimaman. Detta ska visst vara en Max som ställer frågan, men jag menar att det luktar syntetisk, mystisk poet, över hela frågeställningen. Vi återger det, som vi redan tog upp en del av i ett tidigare avsnitt. I nästa sekvens är det den bekräftelsesökande programledaren som läser upp nästa fråga, som helt oväntat ska handla om att det i Palmemordsforum har dykt upp en teori om att vittnet Morelius inte såg en väntande mördare, utan det var vittnet Anders B. Är det inte lika bra att säga att det bara är poeten som har hittat på denna sjuka idé, som vi redan rätt ut i ett tidigare avsnitt? Allt detta, trots att det inte finns något stöd i Anders B.s vittnesmål. Frågan kring poetens sjuka teori slängs då ut i panelen, och såklart nappar MOP-spanaren på den och informerar direkt om att han och Gunnar inte är överens. Blir det inte uppenbart hur de redan snackat ihop sig om vilken sida de ska stå på och backa i detta genomskinliga mörkläggande upplägg? MOP-spanaren ser alltså det helt horribla att det kan vara Anders B. som är Morelius minnesspöke. MOP-spanaren vill även lägga till, det märkliga är att det ska ta 2 veckor innan vittnet Morelius ska bli ordentligt förhörd av polisen. Men, som vanligt, kommer ingen som helst rimlig förklaring på det. MOP-spanaren säger i nästa veva att han absolut kan tänka sig att det kan vara Anders B. och nämner hur Anders B. till och med går förbi bankomaten, lite norr om mordplatsen. Att Anders inte följer med in, utan står och letar efter några eftersläntrande kamrater. Vidare nämns reklampelaren, och att Anders B. då skulle ha gått söder om den och då varit nära den blivande mordplatsen. Det är inte enligt platsen, där vittnet Morelius har placerat den väntande gärningsmannen, men lyfter som vanligt fram det smutsiga och hånskrattande i att det är inte alltid som vittnen minns rätt. Trots dessa brasklappar kan fortfarande MOP-spanaren tänka sig att det är Anders B. Hör inte ni också hur motsägelsefullt och oärligt som MOP-spanaren försöker stötta poetens sjuka teori, trots att han inte ens tror på det själv? MOP-spanaren försöker sedan i ren desperation vända på det hela och spekulera i om det inte är Anders B. Vem är det då som väntar? Då ska det visst dyka upp andra problem med det. Som märkligt nog ska ha med vittnet Nikola F. att göra och den man som följer efter paret.
Man kan lugnt säga att argumentationen haltar enormt och till slut får MOP-spanaren uppgivet lämna över till Gunnar. Gunnar sågar direkt uppgifterna med att Anders B. skulle varit framme i Dekorima-hörnan eftersom det inte finns något stöd i det Anders själv säger och att uppgiften om hur länge gärningsmannen har stått i hörnet var längre, även om det varit en tid som Morelius har förlängt genom förhören. Gunnar landar i alla fall att det rör sig om 2 minuter. Sedan börjar Gunnar spekulera i att gärningsmannen såg paret Palme komma och att han då skulle ha gått och mött dem vid reklampelaren och sedan följt efter till mordplatsen. Gunnar vill i alla fall inte tro att det var Anders B. Sedan kommer det helt sjuka i att MOP-spanaren kliver in igen och håller med Gunnar fast han tror något helt annat. Ännu en gång ska han hålla med om att Anders B. själv inte uppger det, men drar ännu en gång upp Nikola F. och en helt annan person. Det sjuka resonemanget blir alltså att eftersom Anders B. inte kan vara mannen som följer paret Palme, så kan det inte vara den väntande mannen heller, eller är han då den väntande? Resonemanget går bara inte att förstå. Ingen i gänget vill såklart överväga att det var Theo som följde paret och Antoni som väntade i Dekorima-hörnan. Här kliver alltså MOP-spanaren in och håller med poeten i att Anders B. skulle ha kunnat varit Morelius Dekorima-man. Hoppas verkligen ni hör hur krystat det låter. Till och med när Gunnar säger att det inte alls finns stöd i Björkmans uppgifter, så kliver MOP-spanaren bara in igen och håller med. Men vart finns MOP-spanarens påstående om att han har identifierat Anders B. som den mannen som han mötte? Det är en uppenbar lögn. Det är som vi redan tidigare tagit upp Theo, som man ser igen när han vänder sig om efter skotten. Beskrivningen av mannen som snabbt dyker upp och försvinner i ett prång är inte Anders B. som bara kliver in i Dekorimas entré. Vidare i resonemanget är det alltså inte så att det stämmer med där Morelius placerar mannen, utan då kan det vara så att Morelius minns fel där. Ännu en gång är det vittnena som minns fel och självutnämnda experter i en mörkläggande podd som påstår att de har rätt. Pinsamt genomskinligt och ett genomgående ruttet agerande. Vi behöver inte spela upp hela sekvensen igen, men det är som sagt Gunnar som spånar fram att gärningsmannen skulle ha mött upp paret vid södra annonsspelaren, som det finns stöd för i materialet. Men varför svarar då inte Gunnar på frågan varför Lisbeth håller tyst om det? Men, och det här är verkligen ett viktigt men. Varför lyfter ingen av alla dessa 4 fram det allra första som Anders B. själv uppgett för en polis på mordkvällen? Varför använder man sig inte av just Anders B.s egna uppgifter för att ta reda på hur allting ligger till vid mordplatsen? Det är nämligen det som är så otroligt genomskinligt och pinsamt för dessa 2 experter, och podden också för den delen. Läser man detaljerna från det absolut första förhöret som hölls med vittnet Anders Björkman, så är det genomfört av polis Lena Lör. I detta förhör, så står det tydligt, gärningsmannen beskrevs av Björkman så som kraftigt byggd, inte tjock, utan snarare robust, iklädd blåaktig täckjacka av något slag, samma längd som Björkmans egen jacka. Han hade en mörk stickad mössa. Mannen var ungefär lika lång som Björkman själv. Allt detta stämmer väldigt bra in på Theo, som blev skissad av vittnet från Grand. Det passar inte alls in på den långa personen som väntade vid Dekorima-avfasningen, som hade mörk lång rock, utan huvudbonad. Det är till och med så att Björkman själv inser att det är 2 personer, när han senare just uppger att gärningsmannen kan ha stått runt hörnet och väntat. Allt detta stämmer precis med vittnet Anders Delsborns beskrivning av hur paret och en man i blå jacka stod och samtalade utanför Dekorima. Det stämmer mycket bra med vittnet Morelius beskrivning av att det bara är paret som kommer gående förbi gärningsmannen vid Dekorima-avfasningen som kliver fram och skjuter bakifrån. Det stämmer även mycket bra med Morelius insikt om att det var något som hände vid annonsspelaren innan skotten, eftersom det var där mötet var, som föranledde hela dådet. Alltså går det väldigt bra att sammanföra 3 centrala viktiga vittnens uppgifter för att verkligen förklara vad som hände vid mordplatsen, innan och i samband med skotten.
Lägg till vittnet Nicola Fauci och Anna Hages senare uppgifter, så har du en fullständig beskrivning av vad som hände på mordkvällen. Vilket leder in oss på vad poeten faktiskt gör efter att Gunnar sågat hans pinsamma påhitt. Såklart utan att tydliggöra att poeten jobbar för Thomas Pettersson och Filter, eftersom han utnyttjade Julia Korkman på samma fruktansvärt cyniska sätt. Men, det intressant blir vad som händer i tid. Podden släpper avsnitt 401 den 8 november. Poeten kommenterar redan den 9 november om sin fråga. Men redan i detta avsnitt så hyllar poeten Emokespanaren för hur han resonerar. Det blir alltså uppenbart hur de redan kommit överens om att Emokespanaren ska vara på poetens sida i diskussionen om vittnet Björkman som Morelius de Corimaman. Det pinsamma blir dock att Emokespanaren inte heller finner något stöd i att Björkman själv säger att han varit framme vid de Corima. Det blir så många motsägelser i hur det planerade upplägget ska fungera, så det avslöjar alltihop. Varför kunde inte poeten själv ha suttit med i studion, så hade hela gänget varit samlade, men visst ja. Poeten uttalar sig inte om någonting annat än hans egna syntetiska poetiska syntes. Då spricker ju alltihop. Vilket vi kommer till snart. Så i poetens skendebattkommentar svamlas det ännu mer om vad som eventuellt, kanske, gissningsvis, spekulerande, kunde ha hänt. Men, lyssna gärna på hur resonemangen för som gärningsmannen skulle ha väntat till Apelbergsgatan, som kanske var mörkare och annat. Allt detta är helt irrelevant, om man bara tror på det mycket trovärdiga vittnet Morelius, som säger att den iskalla slaktaren, som stod vid de Corima, visste precis vad han skulle göra, gjorde det han skulle, och sedan smidigt försvann därifrån. Det är så här man bara skapar irrelevanta påhittade poetiska syntetiska sagor vid mordplatsen, istället för att utgå ifrån vad vittnen sett och uppgivit vid mordplatsen. Genomskinligt och uppenbart. När så avsnittet från podden kommer med Anders B. som Morelius de Corimaman, så reagerar såklart poeten i två avsnitt, speciellt som Gunnar sågar poetens hela påhitt och existens i palmemordskretsar. Poeten lyfter då fram vikten av att göra synteser, som rimligen på poetspråk handlar om att körsbärsplocka fram mystiska syntetiska påhittade sagor för att se till att en bridgespelande reklamgubbe från Täby ska ha kunnat utfört mordet på en svensk statsminister. Det svamlas som indirekta stöd och i hans tycke, kanske ganska så direkta stöd, och att Gunnar Wall gör bort sig i programmet. Nu har alltså poeten anklagat Gunnar Wall för att göra bort sig i podden och vara vilseledande. Vidare anklagar poeten Gunnar för att plocka russinen ur kakan. Bara allt detta blir otroligt komiskt i sammanhanget. Poeten har även anklagat Lars Borgnäs för att plantera falska minnen hos ett vittne från mordkvällen. Vet inte om sågning av andra författare ska på något sätt boosta hans egna pinsamma poesikarriär. Sedan kommer en lång utläggning om Björkmans varande som de Corimaman. Att det ska handla om en tidslucka som poeten fyller med just precis sitt eget innehåll, för att Engström ska kunna följa paret och avlossa skotten, och helt tvätta bort den väntande gärningsmannen, som Morelius har varit väldigt tydlig med. Enligt poeten ska man alltså syntetisera bort hela mötesscenariot. Då är det väldigt praktiskt att inte ens nämna vittnet Anders Delsborns uppgifter om ett samtal mellan paret och en man, i sammanhanget. Det blir då svårt att förklara hur Delsborn till och med kan placera personerna sinsemellan. Att paret stod med ryggen mot honom och mannen med ryggen mot de Corima. Men, i folkbildningens tecken, ska vi nu verkligen titta på hur poeten gör för att försöka blanda bort korten. Vi tittar på det förhöret som poeten själv uppvisar i sitt klipp om Björkman som Morelius, minnesspöke, som de andra i gänget med Engström som gärningsman kallar det. Märk väl att förhöret visas upp tidigt i filmen, för att sedan användas som en del i förklaringarna kring antal meter senare. Men vi ska läsa mycket noggrannare än vad poeten gör. Det står nämligen på en rad: Björkman omtalar att han är säker på att sällskapet hade gått framför honom i minst 5 meter. Vi stoppar där, denna gång.
Sedan tittar vi på bilden för vart poeten nu placerar Björkman, efter att ha viftat bort vad Morelius själv placerar Dekorimamannen. Då kommer den naturliga och mycket enkla frågan. Hur kan Björkman stå till höger om Dekorimas ingång, gå minst 5 meter bakom sällskapet och sedan, precis som poeten själv tar upp under rättegången, uppge att han bara tar ett kliv fram eller bak för att gömma sig vid Dekorimas entré? Det finns absolut ingen möjlighet att detta kan ha hänt. Det är alltså mycket viktigt att man är kritisk även till framställningen i videon. Att man backar och verkligen läser vilken källa det ska hänvisas till, speciellt när det inte visas upp i samband med argumenten. Poeten vet rimligen om hur okritiska och slöa hans hjärntvättade tittare redan är och orkar inte ens verifiera uppgifterna. Det som har hänt är att Björkman letat efter sina vänner som ska komma söderifrån. Uppfattat att sällskapet hade trevligt, men missat att det bara är paret som lämnar mötet och går förbi gärningsmannen, eller så är det såklart Palmeskenutredningen som förvanskar förhöret för att få till en efterföljande man från bion. Precis det som man gjorde redan timmar efter mordet med Mårtens fiktiva förhör. Sedan producerar alltså poeten ett avsnitt som är ett av de värsta vinklingarna som gjorts i fallet Björkman, när poeten, på ripigt, spelar upp att Björkman säger att han står, men inte säger går, i samband med att skotten smäller vid mordplatsen. På riktigt. Hur kan man göra ett avsnitt med en så krystad vinkling, så klockorna på Sab stannar? Det här kan man bara tro sig höra, om man vill att Björkman ska ha stått vid Dekorima en längre stund. All vi andra normalbegåvade och som är intresserade av att sanningen ska komma fram förstår att Björkman berättar vad som händer i samband med att de två skotten sköts vid mordplatsen. Det finns ingen annan rimlig förklaring än att Björkman i den stunden stannar och står. Det är precis det han själv har beskrivit, i hur chockad och rädd han blev. För att lättast kanske förstå vilken avsiktligt smutskastning detta är av Björkman, kan man vända på det. Skulle Björkman efter att han hört första skottet fortsätta att gå mot stället där skott avlossas? Är det rimligt? Självklart inte. Frågan handlade om var han befann sig när skotten avlossades. Självklart säger då Björkman att han stod. Absolut inte, som poeten försöker få det till, att det var när paret passerade, som är det han själv har hittat på. Hade Björkman fortsatt gått, hade han framställt sig själv som en idiot, som fortsätter att gå när skotten sköts framför honom. Fundera själv på hur du formulerat dig i detta sammanhang. Konstatera sedan bara hur körsbärsplockat poetens sjuka resonemang är i samma sammanhang. Det gäller alltså att lyssna på vad frågan handlade om i källan och inte vad poeten vill att du ska tro att den handlade om. När sedan poeten anklagar Björkman att ha en minneslucka, allt för att förminska vittnets uppgifter och kunna hamra in sin egen sjuka syntetiska saga. Då fortsätter hela smutskastningen av vittnen som fortfarande pågår utan att någon mer än jag sätter stopp för det. Hör ni verkligen inte hur avsiktligt och smutsigt som uppgifter plockas och framställs? Självklart ska sedan allt hamras in en extra gång i en annan del med att Björkman är Morelius minnesspöke genom att lyfta fram hur Morelius vänt sig om och då skulle ha missat allt som poeten påstår har hänt vid avfasningen. Även denna gång läser vi innan till vad Morelius själv säger i sitt förhör och verkligen understryker en andra gång, så jag vänder mig om till dem i baksätet, medan jag fortfarande tittar på vad som händer, och säger att nu jävlar händer det något. Här kan vi alltså helt sudda ut poetens syntetiska och mystiska saga. Och helt i linje med hur poeten hamrar in sin påhittade historia, så berättar vi ännu en gång vart Morelius uppfattar att den iskalla slaktaren stod i samband med mordet, såklart inte på den platsen som poeten tycker. Där satt jag och väntade och såg en man stå vid Dekorimas fönster och han rörde sig lite försiktigt åt bägge hållen. Mm. Och det är alltså utanför det skyltfönstret här borta? Här. Här? Mm. Själva avfasningen så att säga. Ja. Och vad händer sen?
Ja, han står där under en period. Det går några stycken norröver och går förbi honom. Och efter en stund så kommer ett par. Och när de har så att säga passerat honom. Jag skulle tippa ungefär här där vi står nu. Om vi tittar på skyltfönstret så går han upp bakom paret. Lägger sin vänstra hand på vänster axel på mannen, lyfter sin högra hand. Jag uppfattar det som att han tar upp den ur fickan och två skott bränner av i, som jag uppfattar det, från där jag satt i ryggen på mannen. Det blir alltså inte mer troligt. Ju mer poeten tjatar om vart han helst vill att vittnet Björkman ska stå, det är vittnet Morelius som var där på mordkvällen. Det är precis tvärtom. Tjatet är det som avslöjar inhamringen och villospåren. Som vi tidigare gått igenom så är det först senare som Morelius förstår att det ens finns en avfasning vid hörnet på huset. För honom är avfasningen skarven till kortsidan på huset, speciellt som att Dekorimas avfasning inte syns därifrån han sitter i sin bil på mordkvällen. Det är därför han tidigare påstår att gärningsmannen står mellan avfasningen och Dekorimas port. Sedan är det bara slå spiken i kistan när det gäller poetens påhitt om vad Björkman gjorde under sina två minuter, när det ur ett vittnespsykologiskt perspektiv fullständigt fantastiska inträffar under rättegången, när Björkman, trots hypnosförhör, kommer på att han blev passerad innan skotten. Den uppgiften som åklagarna är ointresserade av och som försvaret inte ens förstår det mycket relevanta i, som handlar om att Björkman blir passerad strax före skotten, och som jag menar är när Engström passerar honom på väg till tunnelbanan. Vi lyssnar. Advokaten Liljeros? Ja, du sa någonting om att du har en svag aning om att du hade sett någon annan person gå förbi. Vad innebär detta? Ja, man registrerar inte allt som händer, utan det, men folk i rörelse och det var folk som gick på Svea vägen. När du gör de här iakttagelserna, befinner du dig då, vad befinner du, hur långt ifrån korsningen Tunnelgatan är du på ungefär? Jag är utanför banken, möjligtvis någon meter närmare Tunnelgatan. Ja, det är ett stycke därifrån i alla fall. Ja. Är det någon person som passerar dig och framför dig utöver det här sällskapet som du talar om? Inte vad jag minns. Men det kan ha varit det. Det kan ha varit det. Jag kan inte komma ihåg något. Och sen säger du att du ser tre personer. Du får ett intryck av att det är ett sällskap. Ja. Och på vilket avstånd är du själv ifrån dessa människor då? Ja, 8 meter eller något sånt. Så när Björkman blir passerad av Engström så står han alltså kvar utanför banken. Det skulle, till och med, vara just den händelsen som gör att Björkman börjar gå söderut. Vi vet tidsmässigt att det rimligen bör vara Engström, eftersom han stämplar ut 23:19 från Skandia och står på Tunnelgatan i samband med att skotten faller vid 23:20-26. Det vet vi eftersom Engström är den ena av de två män i mörk rock som ses fly från mordplatsen in på Tunnelgatan, som flera vittnen uppger. De uppgifter som polisen mycket märkligt, redan under mordnatten, kan konstatera är osäkra. Vi vet att vittnet Jeppsson senare har identifierat Engström som rimlig person han såg springa upp för trapporna. Vi vet att vittnet Nieminen har pekat ut Engströms handledsväska på David Bagares gata. Och vi vet att vittnet Jan Andersson har pekat ut Engström som den man som berättade hur allt gick till efter att Engström återvänt till mordplatsen efter att ha stoppat poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan. Så hur kan då Björkman stå utanför banken, bli passerad av Engström och sedan helt plötsligt redan stå i Dekorimas entré när paret kommer gående, som han går bakom i 5 meter? Lustigt nog är det ungefär ett par veckor innan podden satte ihop sitt 400-programsjubileum som poeten också dök upp i Stockholm och spelade in en video vid mordplatsen.
Man kan ju undra om det inte var då som de kom överens om hela upplägget för tiden framöver. Vi kanske får möjlighet att djupare granska om det var fler mörkläggare som dök upp i Stockholm vid samma tid. Kanske var det en minikonferens som gick av stapeln för att mejsla ut tiden framöver. Det är fascinerande med att podden och även MOP-spanaren, som i detta fall, uppenbarligen mot sin vilja, fick ta på sig dumstruten och stötta poeten i detta, fortsätter att hylla och stötta poeten. Det är precis som skådespelaren, eller statisten på sin kanal, som fortsätter att lyfta in ljudförvrängarens sjuka resonemang, som helt förstör trovärdigheten i allt annat de producerar. Ni vet, när ljudförvrängaren får fortsätta harva om fel antal skott och vart alla hans polismassmördargäng har stått, helt utan att titta på vilka konkreta fakta det finns, från trovärdiga källor som dokumenterat hur blodstänken fanns på mordplatsen och i vilken riktning de pekade. Det blir tydligt hur desperata de är nu när allt fokus ligger på att skydda och backa varandra, istället för att hitta på nya sjuka villospår som ynglingen, palmutredaren, fallskärmsjägarmördare. För en person med kunskap om att se igenom allt detta blir det såklart julafton när allt detta händer. Det är den bekräftande känslan som jag försöker lära ut och dela med mig av. Speciellt när det handlar om världens största olösta mordfall, som fortfarande är ett öppet sår för många. Så när en mörkläggande podd behöver fler som desinformerar vid mordplatsen, då är det denna typen av hyllning man får, som mystisk syntetisk poet, när man ska fortsätta hamra in Engström som gärningsman. Ni minns väl att det var i två poddavsnitt som poeten fick möjlighet att hamra in filtergängets fiktiva saga med Engström som gärningsman, som ni nu vet, var bara rappakalja. Så här hyllades det i ett av jubileumsprogrammen. I denna sekvens är det den obehagliga programledaren som lyfter fram hur intressant det är att det är fler och fler som lägger upp videos, och poeten är just en av dessa personer. Märkligt nog verkar programledaren ha missat den här kanalen, som lyfter fram lite intressanta avslöjanden. För poeten har programledaren stor glädje att få prata med och stor respekt för, vilket resulterade i två olika poddavsnitt. Programledaren nämner intervjun i trädgården, och att poeten har väldigt vettiga synpunkter. Man kan verkligen fundera på om poetens fråga om att gärningsmannen säkrade flyktvägen in på Tunnelgatan innan skotten tillhör kategorin vettiga synpunkter. Slutligen kliver den andra programledaren in och hävdar att ju fler innehållsskapare som intresserar sig för Palmemordet, desto bättre. Än en gång, det gäller inte de som kritiserar podden. De ska hotas, polisanmälas och förtalas. Det som totalt avslöjar att poeten inte ens själv orkar gå utanför sin inhamrade, poetiska, mystiska, syntetiska, omöjliga och orimliga händelseförlopp kan man själv läsa motivet till från honom själv. När någon bara ställer frågan om att faktiskt titta på fler vittnen, då hänvisar poeten till andra kanaler. Det blir helt enkelt för svårt att hitta på mer som inte har med sanningen att göra genom att blanda in andra och deras uppgifter. Avslöjande och genomskinligt. Det går helt enkelt inte att anpassa lögnerna för att anpassa en verklighet till sina egna lögner. För Thomas Pettersson tog det 12 år. Hur bra gick det? Man kan ju undra hur det gick för poeten att starta sin hjärntvättar Facebookgrupp. Någon som kan delge något komiskt tilltag ur den. Som avslutning påminns bara om att det var snart 30 år sedan som en norrländsk dokumentärfilmare som blev intresserad av Sydafrika och åkte ner dit och ställde nyfikna frågor. Det han fick reda på skickade han in till Palmeskenutredningen, som inte gjorde ett enda dugg åt detta förrän bomben briserade under en rättegång i Sydafrika 1996, när det bara i förbifarten nämndes hur Olof Palme blev mördad. Förstår ni då att allt som ligger bakom mordet redan har funnits framme i snart 30 år, begravt av Palmeskenutredningen i 37 år. Det är då ni borde förstå varför en mörkläggande podd ägnar 5 avsnitt åt att fira denna mörkläggning med ännu mer mörkläggning.